Vem är det jag pratar med? Ja, hejsan Kitty. Jag heter Anders Jansson och ringer från SLs Twitter-trivselavdelning. Är det Kitty Karlsson jag pratar med? Ja, det stämmer. Är det du som har profilen Bullunge på Twitter? Ja. Ja, alltså det är ju så att vi håller ju väldigt noga koll på Twitterflödena här. Och vi har sett att du nyligen har skrivit att du hatar SL. Ja, jag ringer från SL. Ja, precis. Jag ringer från SLs Twitter-avdelning då. Och det är ju så att det jag undrar är det något speciellt som vi på kontoret har gjort? Eller finns det någon speciell anledning till att du hatar SL i största allmänhet? Ja, nej, jag missade min tunnelbana. Aha, okej. Men det är fullt förståeligt, Kitty. Och det är faktiskt sånt som händer. Men nu är det ändå så att vi försöker förbättra våra kundrelationer. Så vi hade tänkt göra så här. Ja. Att vi undrar om inte du bara skulle kunna skriva några finare, snällare ord om oss på Twitter. Okej. Alltså, så ofta twittrar jag ju inte, men ska jag skriva det varje gång jag kommer i tid, eller? Ja, men något i stil med åkte tåg i morse, kom i tid, fett nice, SL äger, hashtag perfekt i tid. Okej. Ja. Alltså, hur länge då? Hur lång tid du ska hålla på med det? Ja. Ja, men vi kan väl börja med en månad och sen kan vi se hur det fortlöper. Ja, men det kan jag göra. Ja, men fantastiskt. Tusen tack för att du ställer upp. Okej. Okay. Mm. Tack, tack. Tack, tack. Hej då. Varför håller du på att ringa till mig? Du är ju sjuk.